igen. Bra att veta. Ska jag försöka spränga den och springa ner eller? Vi kör. Jag spränger den med granat och springer vi ner. Enemy ja. UAV overhead. Så. Nej, den är kvar, den är kvar. Sig. Vi måste ut då i såna fall om vi inte kan. Kan man hoppa över här? Kolla här, kom här. Peppa. Det gick. Yes. Han är där. Den är till. Det är en till. Ja. Vänta. Han fick mig. Han är nere. Jobba ner han. Åh, snyggt. I've got you. Get to the safe zone. Min sneaky snake tank. Otroligt vad tycker bra du om den? Det här var otroligt snyggt. Gasmask har jag. Har du också en? Ja. Ja, måste jag aktivera den på något vis eller bara att ha den? Nej, den aktiverar sig själv. Det är någon här som flyger på oss. Dra öppningen. Jag downar den på andra sidan. Avslutar honom. Bra, jag fortsätter på andra sidan. Tänk på gasen, David. Ja. Jag dödade en här. Someone came through here. Gas is closing in. Relocating the safe.